Då är det direkt sändning härifrån fredagssoffan. Och jag heter Janne Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet i Borås stad. Och de två första programmen så hade vi då lite miljötema. Och nu så har vi tagit oss in till kulturen, till stadsbiblioteket och till stadsbibliotekets barn- och ungdomsavdelning. Och med mig, och jag säger välkommen till Anna-Karin Albertsson. Mm. Du sitter här i soffan av ett speciellt skäl, för att det är ju så att Borås stad har fått, ligger bäst till i statistiken när det gäller utlåning. Mm. Kan du berätta lite? Ja, men Svensk Biblioteksföreningen sammanställer, Kungliga biblioteket egentligen sammanställer all statistik från biblioteken i Sverige. Och så blev det klart här för några veckor sedan och då skickades det ut som pressmeddelande. Och då visade det sig, inte oväntat om. Nej, men Borås ligger i topp och särskilt när det gäller barn och unga. Har ni gjort det, har vi gjort det under många år? Eller? Har gjort det under en tid, har en väldigt god och stark tradition och mycket utlån i Borås. Ja, okay. Så är det. Vad är det, hur mäter man detta då? Eller? Nej, men det är ju lätt att mäta. Man skulle vilja mäta mer saker som kultur kan bidra till och läsning kan bidra till. Men det är lätt att mäta antal böcker man lånar. Ja, förstås. Och sen är det per barn då? Ja, visst. Så det är barn 0-14 som man räknar med. Ja. Ja, så det var väldigt roligt och då blev det ju en medial uppmärksamhet kring det. Och då får man komma med i fredagssoffan. Ja, tänk. Mm. Du, är det bara boklån eller är det sån här DVD? Jag var uppe på biblioteket här om sisten och då såg det är mycket DVD. Jo, men allting räknas ju. Aha, och e-lån liksom. Räknas ju också. Ja, och vi är besökare och i den här statistiken så ser man ju allt möjligt och man ser ju kopplingar till att till exempel att det är personal på plats. Det är ju en avgörande faktor när man följer många kommuner här. Så ser man hög personaltäthet, mycket utlån, mycket läsning. Ja. Och jag läste någonstans att friskolorna ligger lite dåligt till här. De kommer till och med till de kommunala biblioteken. Ja, men när det gäller skolbibliotek så har ju skolan ansvar för sitt bibliotek. Helt och hållet. Och så är det med de kommunala skolorna också. Och där tar man sitt ansvar. Mm. Tycker jag i väldigt bra utsträckning. Uh-huh. Men friskolorna tycker jag är sämre. Och det står ju i lagen att man måste ha, i skollagen att man måste ha ett bibliotek. Så att vi försöker skriva avtal kanske och inspirera. Men, Du, det här med skolorna och förskolorna, de gör ett bra jobb i den här Jo, men jag tror att ska man få barn att läsa i den grad som man ändå gör i Borås så måste det börjas tidigt. Så kontakten och biblioteken jobbar ju väldigt starkt även med BVC att man börjar tidigt. Och vi har träff nästa vecka med BVC-sköterskorna runt om Borås Bollebygd. Och sen förskola, skola hela vägen upp. Alltså vi måste ju försöka träffa alla barn och då får man möta dem i vardagen där de är. Hur ung kan man vara när man börjar låna böcker? Ja, det går från början. Jaha, okej. Okay. Ja, vi har kontakt med mödravården men sen har vi en rolig, du tänker säkert på det, en programverksamhet som heter Kryp in. Där man kan anmäla sig och sin bebis då ska bebisen vara mellan 4-8 månader. Och då läser man liksom en bilderbok för sitt barn där då. Okay. Eller Sofia som leder det. Och det är fantastiskt. Så det är massa, men det är både män och kvinnor som kommer numera då med tanke på föräldraledighet. Ja, det är det. Ja, det, är det. Så. Men det berättar ju också att genom att ha sån verksamhet så berättar man att man inte kan börja tidigt nog. Nej, just det. Men det är heller aldrig för sent att börja. Nej. Och detta är ett sätt att locka in till läsning. Då. Självklart. Du har ju en hel del andra program och teman som ni kör uppe på Stadsbiblioteket och även ute på i kommundelarna. Ja, verkligen. Och den här statistiken ska jag säga, det är ju inte Stadsbiblioteket utan det är ju hela Borås. Mm. Det är ju tillsammans som man bidrar till den statistiken. Du berättade om någonting som du kallade för vibbar. Ja, det är ett nytt projekt. Det var nog när som kommer framöver. Det jag håller på nu liksom att planeras och det är Anna-Klara som jobbar då som har drivit det och fått stöd från Kulturrådet. Och det är väl när man tänker, nu pratar du småbarn först här då, det är kanske lite enklare att locka för småbarnsföräldrar. Sen när barnen blir mer självständiga, tonåringar, man vill göra som man vill inte att någon talar om för en vad som ska hända. Mm. Och då så vibbar är liksom very important biblioteksfriend eller biblioteksbesökare. Och samtidigt leker hon ordet, vilka vibbar sänder vi ut från biblioteket och vilka vibbar sänder liksom ungdomarna ut? Vad är det vi ska fatta att vi måste göra för att kunna nå ut med läsning eller vad biblioteket har att erbjuda? Mm. Och så ska hon träffa då, försöka få tag i några sådana här vibbar då bland Borås ungdomar
som kan ge oss och som vi kan bidra till och som sen i sin tur kan berätta. Det blir nätverks... Men det är lite pilotprojekt. Ja, men det ska bli spännande. Och sen har ju ni då bokbussen står i Knalleland och där lockar ni nya låntagare också. Ja, bussen är ju det är en ny buss sen förra hösten. Ju. Många har säkert sett den på stan. Den är ju dekorerad av Helena Bros. Ja. Helena Bros, så känner jag. Helena Ros heter hon, sa jag fel. Ja. Okay. Hon är med på mässan så det är viktigt. Ja. Nej, men den är väldigt spännande dekorerad. Ja. Och så den syns väl, den kör till förskolor och skolor. Men sen har vi en allmän hållplats på Knalleland på fredag eftermiddag. Och det är för att allmänheten ska kunna komma till bokbussen och vi vill också visa upp den. Och sen är det ju lite läsfrämmande överhuvudtaget. Mm. Vi återkommer till bokbussen och bok- och biblioteksmässan där. Du är ju chef också på din avdelning här nu då. Och då är det ju så i chefskapet, vad är det roligaste med att vara chef förresten? Den frågan hade du inte övat mig på. Nej, jag tycker ju väldigt mycket om min verksamhet. Ja. Och att få igång och se att man kan göra saker tillsammans. Mm. Och sen att man, jag tänker att om man jobbar så ska man känna glädje. Mm. Alltså man ska tycka om sitt jobb. Det ska vara roligt på jobbet. Det ska vara roligt på jobbet, men man ska också känna att det är meningsfullt. Ja. Inte svårt. När man jobbar på stadsbiblioteket. Nej. Nej, men vi har ett så viktigt och vi har ett tydligt uppdrag på barn och unga. Och ni vi ska får feedback hela tiden. Ja, alltså ordet tack är väldigt vanligt när man går ut från biblioteket. Ja. Och det är stärkande. Men... Och du har något som du vill föra in också eller som du jobbar med dina medarbetare just när de dina låntagare kommer till dig också? Nej, ja, det är inte jag, men det, kan, det är lika gärna någon som arbetskraven som har sagt, men varje besökare ska känna att det var värt besöket. Ja. Alltså man ska bli väl mottagen och tycka att toppen har varit på biblioteket. Mm. Jag kommer tillbaka. Mm. Och då får man ta vara på varje person som kommer. Mm. Inte tänka att den sköter sig nog själv med någon hjälp av någon automat. Nej, utan det är ju vi som är där. Böckerna, alltså själva miljön, biblioteket. Hela bemötandet. Ja, det är alltså superviktigt. Ja, kan jag hjälpa men det ger så mycket tillbaka så det är inte så svårt. Mm. Ja, men det är bra. Tycker det låter trevligt. Är det något annat som ni jobbar med just när, ni, när det gäller låntagarna och bemötandet där? Nej, men det är nog det är väl så att det är viktigt att ta vara på varje besökare som kommer. Ja, se dem. Och lyssna. Mm. Och jag tänker att det är också roligt med de här samtalen. Man, vad tycker man om att läsa? Eller vad man, alltså, du läser väl hur mycket böcker som helst? Tror man ju att man gör. Det är klart att vi gör. Jag själv personligen läser jag ganska långsamt. Ja. Brukar jag också säga till barn där att jag läser noggrant. Det gör jag också. För barn är, eller barn, alla är ju ganska olika. Ja. Men jag kan vara avundsjuk på de som bara plöjer så här. Ja, nej, det kan jag absolut inte. De säger att den läste jag igenom si och så fort. Aldrig. Jag läser. Ja. Ja, men där får man väl vara olika då. Ja. Har du några boktips med dig? Ja, det är klart att jag har. Ja. Berätta. Nej, men jag har med mig ett boktips. Om man nu är lärare eller förälder eller vuxen och vill läsa högt för någon så läste jag den här i somras Toro. En tunn liten bok men den var så stark i sitt innehåll. Det börjar med att det är ett barn som berättar för sin farfar att han har gjort sönder en fönsterruta och så frågar han farfar om han någonsin har gjort något dumt när han var liten. Okay. Ja, säger farfar då. Men jag har aldrig berättat det. Det var liksom så stort. Och så börjar farfar berätta. Och det är 30-talet Spanien som var man, och det är tjurfäckning, har man sett den här tjuren Ferdinand så är det den miljön. Okay. Och pojkens pappa föder upp de här svarta tjurarna. Och det börjar med att pojken är med när det föds en kalv och mamman dör, inte så konstigt, så kon dör där. Ja. Och han får ta hand om kalven och sen växer den upp och blir liksom en tjurfäcklig tjur. Nej, men det jag ska säga är så här, mitt i boken så gör han det här. Men det som händer är samtidigt att det är spanska inbördeskriget. Under tiden nu. Ja, så de väver in liksom två barn som kommer med krigserfarenhet men flyttat till historien. För vuxna? Vad har vi på bok för vuxna? Alltså jag tycker man kan läsa den som vuxen. Nej, men jag har precis läst Foxfire. Det är den är skriven för mer än 20 år sedan, Joyce Carol Oates. Och jag har inte läst om henne förut. Namnet på författaren? Hon är ofta i Nobelprissammanhang tippad. Kanske får hon det. Kanske därifrån jag har det. Det har du säkert. Men den här är filmad så den har varit, hade premiär i våras, Foxfire. Okay. Och då blir jag nyfiken på boken. Och det här är tjejer i en förort till New York på 50-talet. Som får skit men tar inte skit.
utan de blir ett laglöst gäng. Den okay. är fruktansvärt välskriven. Och särskilt om man ömmar om de här tjejerna. Och de är tuffa. Ja. Den här var med värsta boken. Kan man visa upp saker i tv? Ja, absolut. Det var ju ett annat projekt som vi har här. Vi delar ut böcker till tonåringar. Syns den där? Där? Där syns den bättre. Ja, vi får instruktioner av Göran här. Jag hoppas ni ser det då. Värsta boken. Värsta boken. Biblioteken i Västergötland. Ja, delar ut. Det är också ett sätt att sprida läsning och lite goodwill runt bibliotek. Ja, det är ju helt lysande. Jag vet inte var vi ska sluta, Anna-Karin. Klockan tickar på här. Bok- och biblioteksmässan måste vi säga någonting. Ja. Den är alltså i nästa vecka, torsdag, fredag, lördag, söndag. Mm. Och bokbussen är där. Och du är där. Ja, nej, men vi är där och ställer ut bokbussen. Och det känns ganska roligt. Ja. Så att vi ska vara där lite extra mycket då naturligtvis och bemanna detta. Jättekul, då ska jag titta in till dig. Ja, gör det. Ja. Men då får ju Borås extra uppmärksamhet, förstås. Och då uppmärksammar vi att Borås stad och dess bibliotek är duktiga på att låna ut böckerna som vi har här. Det är en fantastisk verksamhet som ni har. Mm. Tusen tack för att du kom. Ja. Och ha en trevlig helg. Vi får ju en trevlig helg. Titta ut, det är ju klarblå himmel. Annars ses vi inne på biblioteket. Ja, visst. Jag lovar att komma upp. Jag älskar den miljön. Så att det. Och vi har mer att knacka på. Vi ska prata om det lite längre fram här i höst också. När du har det på gång. Det är en liten teaser för ett kommande fredags. Man kan komma en gång till sen då. Absolut. Och så berätta om barnens kulturrum. Ja. Yep. Vi tackar och önskar en trevlig helg.